Okay, nice. So 15 kommer från nationellt prov. En rätt linje genom punkten 2,3. Kvar positiv i axeln i A. Ska vi titta där. Så om den här. X-koordinat på den är 0. Okay. Och här. Y-koordinat på den är 0. Okay. Därför det är X-axeln. Så Y-koordinat på den är 0. I Y-axeln, så x-koordinat är 0. Okej, okay, grundläggande. Okay. Och sen ser jag så här. Och positiva x-axeln i B. Se figur, säger jag redan. Okay. Punkten B har en x-koordinat som är 3 gånger så stor som y-koordinat. Så om vi kallar för koordinat för punkten A. Om vi kallar för den här för A. Det betyder den här är 3A. Okej. Okay. 3 gånger. Så vi skulle leta efter. Vad skulle vi leta efter? Bestäm i koordinaten för punkten A. Exakt. Så vi ska leta efter A. Och hur gör vi det? Och det är k-värde. K är lika med i sub 2 minus i sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1. Så k är lika med. Om vi tittar på den här punkten då. Jag ska sätta bort den. Jag ska använda två punkterna först. Punkterna 0 och A. Och sen 2 och 3. Kommer att använda det. Så får jag K är lika med 3 minus A genom 2 minus 0. Så har jag 3 minus A genom 2. Det är min första ekvation för K. Den andra, om jag ska använda den här punkterna, de här punkterna, 2 och 3, och sen 3a, sen 0. Så K på den är lika med 2 minus, nej, det är 3. 3 minus 0 genom 2 minus 3a. Så har vi 3 genom 2 minus 3. Så har jag k-värde där, de ska vara lika. Så skriver jag dem i en ekvation. Så 3 minus a genom 2 är lika med 2 minus 3a. 3 först. Jag måste sätta bort det. Okay. 3 genom 2 minus 3. Så om jag skulle multiplicera båda led med mg ännu då, så 2 multiplicerar med 2 minus 3a. Så har jag 3 minus a, jag kopplar ihop dem. Multiplicerar med 2 minus 3a genom 2. Lika med 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 minus 3a. Så har vi 2 minus 3a. Klumpar ihop den också så den här blir 1. Den här blir 1. Så har jag 3 minus a är lika med att multiplicera med 2 minus 3a är lika med 6. Så att om vi multiplicerar in den så har vi 6. Så tar vi med 9a. Den. Sen minus 2a. Plus 3a upphöjt till 2 är lika med 6. Och den här blir 0 som ni ser den. Så har jag negativ 11a plus 3a upphöjt till 2 är lika med 0. Alltså minus 6 där, minus 6. Så som ni ser att det är 0. Okay. Nu ska jag ändra platsen på dem bara. 3a upphöjt till 2 minus 11a är lika med 0. Okay. 0 på
nollpunktsmetoden så har vi gemensam faktor som är a. Tar vi ut den så har vi 3a minus 11 är lika med 0. Det första a är 0. Vi är inte intresserad. Vi är intresserad på positiv a. Så har vi den andra är ju 3a minus 11 är lika med 0. Så 3a är lika med 11. Så a är lika med. Om vi dividerar båda led med 3 så har vi 11 genom 3.